Nej, men det digitala formatet funkar jättebra tycker jag. Det är pedagogiskt och det är lätt att förstå. Det underlättar jättemycket att man kan se barnet och föräldrarna i samtalet. Att man har en videolänk att följa dem med. Det underlättar jättemycket i rådgivning och de symptom som man kan se.